här var Moderaternas partiledare Ulf Kristersson som höll sommartal här på scenen utanför precis. Och han är faktiskt på väg hit för att svara på några frågor. Och de som ska ställa frågorna, det är faktiskt Sheima Isse som var här igår. Och Mohammed, välkomna. Tack så mycket. Kan ni berätta vilka ni är för de som missade igår? Jag heter Mohammed, jag är 16 år gammal och jag är en av de 10 demokratiambassadörerna. Jag är yngst av dem, som jag skulle säga. Hur gammal är du? Jag är 16. Shit. Och de är 19-18. Mm. Lite lätt. Men... Vad är det ni gör? Alltså, vad innebär det att vara demokratiambassadör? Det innebär jättemycket eftersom folk vill få deras röst hörda och vi ger dem kunskap och verktyg för att de ska få deras röst hörda på olika sätt. Det finns allt från unga till ungdomar som kommer till oss som behöver hjälp. Vi har olika workshops, från allt från retorikworkshop, målarworkshop, skrivarworkshop, lite av allt. Ja, det är lite som att man pekar på vilka vägar man kan ta. Och ja, det finns flera olika vägar. Exakt, för att kunna engagera sig. Det finns så många olika sätt man kan liksom använda. Vi försöker ge dem liksom olika verktyg där de kan engagera sig på olika sätt, som sagt. Och ni båda är alltså demokratiambassadörer och jobbar här i Järva på ett projekt som finansieras av Postkodstiftelsen. Och ni berättade ju vad ni gör, men skulle ni själva kunna tänka er att bli politiker någon gång i framtiden? Ja, jag tycker jag skulle verkligen vilja bli en politiker eftersom jag kan. Då jag har levt som ungdom, jag vet hur folk vill få deras röst hörda. Jag kanske kan hjälpa till med ge dem vägledning, jag kan hjälpa dem på olika slags sätt. Mm. Hur känner du dig, Sheima? Jag har diskuterat det här lite med de andra demokratiambassadörerna och vänner till mig, bekanta. Och de har liksom sagt så här, ja, men Sheima, du har potential, men själv så skulle jag säga att jag vill göra skillnad eller inflytande, ge inflytande på liksom en närmare nivå där jag får liksom prata med folket och speciellt med ungdomar. Så jag känner att jag sitter på en bra position just nu. Ja. Vad är det för liksom, egenskaper som ni tycker är viktiga hos en politiker? Jag tycker själva att man ska lyssna på vad en människa har att säga. Du kan inte bara strunta i vad en människa har att säga. Du måste lyssna på vad han har att komma med. Du kan strunta i det bara. Du måste lyssna på det. Kanske om du förstår han, du kanske kan hjälpa till han med flera olika sätt. Kanske du kan ge han vägledning. Kanske du kan säga till han, du kan göra så här, du kan göra så där. Du kanske ska slippa göra det där. Typ så där. Sen tänker jag också, typ, som politiker har man väldigt många resurser. Så många människor man känner. Det finns möjligheter på många olika liksom, planer. Så man är egentligen inte ensam, även fast det finns mycket arbete att göra för att liksom göra Sverige till ett quote-unquote bättre land. Så kan man liksom använda sig av människorna runt omkring för att kunna liksom nå de målen man vill nå. Just det, det är ett teamwork. Ja, exakt. Och i september är det ju val och hur tycker ni att vi ska göra för att få och uppmuntra folk att rösta? För att det är väldigt många som kanske tänker att det spelar ingen roll om jag röstar eller inte. Det kommer bli samma skit i alla fall. Men på något sätt så vill man ju ändå förmedla att, viktigheten med att rösta. Vad tycker ni? Hur kan man göra för att få uppmuntra folk att rösta? Jag skulle säga, nu specifikt för oss var det ju att vi skulle engagera unga inom politiken mer. Och vi har försökt göra det på olika sätt. Vissa grejer har varit lite mer attraktiva, så att säga. Vad kan det vara? Har du något exempel? Lite mer där vi fick vara aktiva och diskutera än liksom föreläsningar. Visst, den informationen är jätteviktig. Men att få vara delaktig, eller? Delaktig på ett annat sätt, tänker jag. För det är många som är vana vid det här sittande och lyssna och så vidare. I och med att skolan. Ja, men kan man använda sig av skolan? Är det någonting som ni kan komma till exempel era besök i skolor och prata om det ni gör själva och kanske presentera olika partier, alltså vad de står för och sånt, eller jag vet inte.
Är det något som ni har gjort också? Nej, vi har inte gått till skolor, men vi har gått till olika verksamheter, olika ungdomsgårdar där vi har berättat till ungdomar om vad vi håller på med. Vi har gett dem verktygen, vi har sagt att de kommer förbi oss, kanske ni kan lära er lite. Vi har olika workshop för alla så här, mellan 16 till 19 år, men du kan komma oavsett vilken ålder du är. Där vi ger dem verktyg, där de lär sig. Även om jag är 48. Ja, för... Du är välkommen. Du är välkommen. Alltid. Nej, men jag förstår. Och jag menar, det är väl... Vad tycker ni om en sån här grej som Järvaveckan? Det är väl lite som en mötesplats också. Till exempel, ni kommer ju få ställa frågor till en partiledare. Det gör man inte varje dag heller. Så det här kanske är ett sätt också att uppmuntra folk att kanske bli intresserade av lite mer politik och därifrån kunna få folk att rösta. Mm. Jag håller med om den delen. Jag tror också alltså, vi har mer inflytande än vi faktiskt tänker på det. Att de får liksom, andra ungdomar får se oss, sitta och prata med politiker, högt uppsatta personer, liksom, olika organisationer som man kanske inte kände till tidigare. Så får de liksom se den världen, lära känna den lite mer och navigera lite själva när de har fått liksom försmak, om man säger så. Just det. Vad säger du igen? Har du något tips? Nej, jag vet att Ulf Kristersson är på väg in och bara liksom, ja, man kan ju bara få svar om man ställer frågan. Exakt. Och det är det ni ska göra nu. Så. Det verkar vara en lång väg från scenen hit. Nej, men nu har han tagit sig in. Ja, nu ser man, nu ryktet säger att han är här. Ja, jag kände det. Eller? Jag tror han checkade in på Instagram eller på Facebook. Vi kollar på Järvaveckan live och vi kommer faktiskt att ha Ulf Kristersson här från Moderaterna. Och Shema och Mohammed kommer ställa lite frågor. Ja, det kommer bli intressant. Finns det någon liksom, fråga som ni extra mycket så vill... Specifikt Moderaterna? Jag tror tryggheten för det mesta. Mm. Är det tryggheten som ja, är för alla undrar om trygghet och hur det ska vara och så vidare. Mm. Så det är en viktig fråga. Mm. Okay. Det är också en viktig fråga för Moderaterna, så vi har förberett. Vad bra. Och här har vi mannen. Välkommen hit, tjena. Ulf Kristersson. Tack så mycket för talet. Hallå. Hej, Shema. Varsågod. Där. Välkommen till Järvaveckan live. Vi har ju tack som sagt det. Två ungdomar här, Shema och Mohammed, som har förberett lite frågor. Yes, ja. Trevligt. Varsågod. Vad skönt att vara inne. Det var lite svalt där ute, ska jag säga. Mm, ja. Så här, kan hålla med. Men regnet slutar i alla fall. Ja, men igår var det soligt och då var det lite växthusvarning här. Jag kan tänka mig lite växthus här idag faktiskt. Ja. Ja, vår första fråga till dig, Ulf, är ni är ju för hårdare straff. Det finns forskning som visar att hårdare straff påverkar unga på ett negativt sätt. Alltså att de förfaller, för de är liksom mer likely till att förfalla för kriminalitet. Så varför tror ni att längre fängelsestraff kommer bidra till ett tryggare samhälle? Nej, men straff har ju ganska många olika syften med straff. Ett är ju förstås att man ska avskräcka människor för att begå brott. Det är ju ett annat sätt. Syfte är ju att ge brottsoffret upprättelse. Om det var så att säga gratis att begå allvarliga brott och ingenting hände, då tror jag väl många brottsoffer skulle känna sig väldigt kränkta. Det tredje och kanske viktigaste syftet när det gäller grova brott, det är ju att helt enkelt fånga in människor och sätta dem någonstans där de inte kan begå nya brott. Det är därför Danmark har infört det här med dubbla straff för de gängkriminella som har mest våldskapital. Att helt enkelt låsa in dem länge så att de inte kan begå nya brott och inte kan rekrytera nya. Om ni hörde på Ekot i morse så berättade de nyheter om alla de människor som begår nya brott efter en dom, men innan de sitter i fängelse. Alltså allvarliga brott. Så kan vi inte ha det i Sverige. Så jag tycker att det här är en viktig orsak. Man ska känna sig trygg med att de som begår allvarliga brott, de tas bort från gatan och låses in. Men hade det någonting med själva strafftiden att göra, eller var det för att det var fullt på liksom, alltså så här inställningstiden? Eller? Ja, i det här fallet var det nog så att det var...
ont om fängelseplatser och man använder inte häktena. Man borde ju häkta människor. Det var ju människor som hade begått mord, våldtäkter på barn, alltså grova brott. Det är klart att de brotten hade inte ägt rum om de hade suttit i fängelse istället. Så jag tycker att det är, av alla de här skälen är det viktigt faktiskt. Men framförallt kanske det här att brottsoffret ska inte behöva möta sin gärningsman på stan dagen efter ett allvarligt brott. Det tycker jag är otroligt viktigt. Men om man tänker så här, längre fängelsestraff hellre än att, att vad ska man säga, få det kriminella att kunna fungera i ett samhälle? Eller, ja, jag fattar. Men de tycker inte jag står emot varandra. Jag skulle gärna se att vi använder fängelsetiden till ett bättre innehåll. Det här är ju erkänt svårt. Många kriminella, ska vi säga, är måttligt roade av att byta livsstil, att byta vänkrets. Det här är ju svåra saker, det förstår man ju. Men det bästa vore ju att man hade ett antal år i fängelse och samtidigt på olika sätt kommer till insikt om att det finns ett annat liv som är bättre än kriminalitet och droger. Det håller jag med, det vore det bästa. Finns det någon sån plan i er politik? Ja, absolut. Det finns ganska mycket sådana program, men de är svåra. Och det är klart, det beror på att det går inte att tvinga någon människa att liksom byta tankar. Men det finns ju exempel på väldigt framgångsrika sådana exitprogram brukar man säga, som människor som verkligen liksom byter liv, byter inställning, skaffar sig en utbildning, skaffar sig ett jobb. Men det är klart att jag fattar att det här är svårt. Men bara för att det är svårt så kan vi inte låta människor bara fortsätta härja på stan. Det går inte. Min fråga till dig. Ni vill öka antalet poliser. Mm. Men leder fler poliser till ett tryggare samhälle? Absolut. Utan tvekan. Vi har väldigt låg polistäthet brukar man säga. Alltså väldigt låg. En av Europas lägsta. Vi har nästan värst grov kriminalitet i hela Europa. Och vi har få poliser i relation till folkmängd. Så få så att polisen tvingas ju koncentrera sig på de här allra grövsta brotten. Det kan man ju förstå. Om det begås mord i Sverige var femte dag. Alltså skjutning som leder till döden var femte dag i Sverige. Då är det klart att polisen får lägga andra saker åt sidan. Men det är ganska allvarliga saker som läggs åt sidan. Det är våldtäkter, det är rån. Det är alltså inte fem cykelstölder precis. Utan så fler poliser skulle kunna utreda fler brott. Då blir fler brott till fällande domar, fler åker fast, fler brottsoffer känner att man tar deras brott på allvar. Så det skulle vara bättre. Vi hade faktiskt en polis här i studion tidigare som inte alls håller med din linje utan menar att fler poliser, att, liksom, att just det inte skulle vara lösning på problemen som pågår till exempel i förorten. Tyckte han att färre poliser var bättre? Nej, det var hon. Tyckte hon att färre poliser var bättre? Nej, hon tyckte att man skulle mobilisera kanske att ha polisstationer eller att det har hänt någonting med polisiära insatser på plats fasta tider. Inte liksom att ta in fler poliser skulle vara lösningen. Det kanske en person som ändå jobbar i Järvafältet. Jag tycker det är jättebra om man kan ha fasta polisstationer på fler ställen, men ska man kunna ha det, då måste man ha poliser till dem också. Det som händer idag, min dotter bor i Linköping, massa skjutningar där också, det är att de får ta dit poliser från alla andra ställen. Så man tömmer andra delar av Sverige på poliser. Så kan vi inte ha det. Vi måste ju ha så många poliser att vi kan utreda de brott som begås och att människor känner att staten tar det på allvar. Men poliser är ju bara ena delen. Sen handlar det också om att få vittnen att våga prata med polisen. Att våga vittna i domstol utan att man ska få drabbas av hämnd efteråt. Det är ett allvarligt problem. 3 av 4 mord i de här gängmiljöerna leder alltså inte till att någon åker fast. Ingen rättegång, ingen fällande dom överhuvudtaget. Okej. Hur tror du att Sverige kommer se ut om 20 år? Har vi blivit av med den organiserade brottsligheten? Så om 20 år? Om 20 år. Ja, det hoppas jag. Verkligen. Jag tror så här. Det här kommer bli en stor och svår uppgift. Jag är inställd på att vinna valet, bilda regering efter valet. Och jag fattar att det här kommer ta tid även om man driver politik som jag tycker är mycket bättre än den som regeringen gör. För att det är så många. Det är så svåra saker att lösa. Att bryta de här kulturerna, det kräver både att man låser in människor länge, att vi ändrar lagstiftning på många olika områden, att vi är duktiga i förebyggande insatser, att fler lyckas bra i skolan. Alltså alla de här sakerna samtidigt. Jag tror det kommer ta åtskilliga år. Jag tänker snarare
20-talet. Så jag tänker snarare än 8-10 år. Jag tänker inte 20 år. Mm. Men det kommer ta 20-talet. Men då måste man göra många saker samtidigt och göra det helhjärtat. Och inte bara skylla ifrån sig som den här värdelösa justitieministern vi har gör hela tiden. De problemen som vi ser idag är väl också kanske frukten av någonting som hände för 20-25 år sedan. Alltså hur, jag tänker på liksom problematiken eller de personerna som är gängmedlemmar aktiva idag är ju kanske 25 år gamla. Mm. Det måste ju ha hänt någonting när de var små som också kanske inte bara hör till den här rådande regeringen. Nej. Alltså hur ska man komma ifrån att så här, vi inte kommer till en sån punkt om 20 år igen? Nej, alltså, mycket bra fråga. Ja, och då förde tankarna till mig. Ska man låsa in alla så många som möjligt och sen vänta in och se om det förändras? Det kanske inte... Nej, men jag eller, brukar säga... Alltså det är som pandemin. Mm. Okej, men nu får ingen gå ut. Så löser vi och sen väntar vi 40 dagar så får alla komma ut. Så har vi ingen pandemi. Nej, men det är ju inte andra. Alltså, när jag säger att... Liksom, gör som Danmark, det vill säga begår man allvarliga gängmord i kriminella miljöer, då ska man låsas in länge, för man är livsfarlig bokstavligt talat. Det står ju inte emot att få dagens 10-åringar att lyckas i skolan, att skaffa sig drömmar om en helt annan framtid. Det står inte emot att hjälpa deras föräldrar att få egna jobb, tjäna egna pengar. Det står ju inte emot allt det här andra. Måste göra båda sakerna samtidigt. Men du har ju helt rätt tycker jag när man funderar på vad de som idag är 17, 18, 19, 20 som är tyvärr en ganska vanlig ålder bland de som både skjuter och skjuts ihjäl. När kom de in i det här? Och de jag pratar med säger att det ofta är redan vid 12-13 års ålder så börjar man rekryteras in. Man får lite belöningar, man står vakt, man gömmer grejer, alltså sådana saker. Och där har vi också ett föräldransvar tycker jag. Jag tycker politiken har ett ansvar, men allvarligt talat, föräldrar har ett ansvar. Håll koll på dina barn. Se till att de sköter sig. Om det händer tycker så... du att de föräldrarna har fått de resurserna för 25 år sedan? Ja, allvarligt talat. Det krävs inte mycket resurser för att säga ifrån sina barn. Det kan jag säga dig. Det har människor i alla tider klarat av. Vad gör dina barn på dagarna? Om de gör dumheter, vad gör du själv då? Pratar du med skolan ifall det händer dumheter där? Pratar du med socialtjänsten? Ingen förälder kan avsvära sig ansvar för sina barn, för då kan man inte vara förälder i Sverige. Där tycker jag man ska ställa ganska tuffa krav på föräldrar. Det är inte en resursfråga. Ja, kommer Moderaternas politik göra att, att vi når klimatmålen till 2030? Ja, jag tror faktiskt det. Jag tror faktiskt det. Vi presenterade så sent som igår en rätt omfattande plan för precis de här sakerna. Mm. I Sverige ska vi nu för första gången under min livstid öka elanvändningen. När jag var barn då pratade man alltid om att vi ska minska, vi ska spara på el. Vi ska släcka lamporna, vi ska du vet, så här, mindre och mindre. Och nu är det precis tvärtom. Nu ska vi öka elanvändningen jättemycket för vi ska elektrifiera sånt som går på fossila bränslen. Och helt bli av med olja, kol, gas. Först den ryska kolen och ryska gasen och ryska oljan. Men sen all fossilt som det heter. Jätteviktig. Och då måste vi ha annan energiproduktion istället. Och därför tycker vi ju att svensk vattenkraft, svensk kärnkraft och svensk vindkraft. De tre sakerna kan skapa enorm mängd ren el i Sverige. Och lyckas vi med det, då kan vi både se att alla bilar, alla bussar och lastbilar går på el. Men också att industrier ställer om så att de slutar använda fossila bränslen. Vi är rätt bra på det här i Sverige, men det måste finnas el. För finns det inte el, då vågar ingen investera. Då vågar ingen bygga batterifabriker i Sverige. Så att, ja, men svaret är ja. Det var ett långt svar, men svaret är ja. Ni ser att brottsförebyggande berör skolan. Hur ska skolan göra för att det inte ska ske överhuvudtaget? Jag tror att skolans absolut viktigaste uppgift är att göra det som skolan är till för. Se till att barn lär sig riktigt bra saker. Tänk om alla barn i Sverige gick ut nian med bra eller i vart fall hyggliga betyg. Så alla barn som ville kunde komma vidare på någon slags gymnasieutbildning. En teoretisk eller en hantverksutbildning. Bara en sån sak hade varit otroligt värdefull. Jag har jobbat mycket med sociala problem, alltså missbruk, psykisk ohälsa och sådana saker. Det finns nog ingen enskild riskfaktor som är så stor som att gå ut nian utan betyg att komma vidare.
För det finns snart inga jobb att få om man inte har gått gymnasiet. När jag var barn så kunde man kanske få jobb på stålverket utan utbildning. Idag finns nästan inga sådana jobb kvar längre. Och då går det åt skogen för ganska många människor. Hur tycker du att svenska skolan ser ut? Alltså kan man möta dem, alltså ge barn då kanske i det här området den möjligheten att alltså, ja. Gå ut? Alltså, många skolor är ju väldigt bra i Sverige, men det är också alldeles för många skolor där det inte funkar. Så sent som häromdagen så fick jag, var tredje elev i grundskolan tycker att det är så stökigt i klassrummet att det påverkar deras chans att lära sig någonting. Jättemånga rektorer jag pratar med, de berättar att grabbarna stökar så fruktansvärt mycket så att flickorna inte kan få studiero. Jättevanligt problem. Om det inte ens går att få studiero, då kan ju inte ens den som vill lära sig någonting. Tänk er då om man själv kanske bor i en familj som har problem hemma eller bor i trångboddhet, jättemånga syskon. Då kanske skolan är enda platsen där man skulle kunna få lugn och ro. Om då inte det funkar heller, då förstår jag att många hamnar i helt andra sammanhang och lockas in av grabbar med andra erbjudanden än skolan. Hur var det när du gick i skolan? Var grabbarna stökigare? Jag tror att grabbar har varit stökigare. Nej, jag tillhörde inte de stökigare. Jag gjorde säkert andra dumheter. Men jag tror i alla tider har grabbar varit stökigare än flickor. Men i vissa skolor nu är det så illa att de som vill lära sig någonting systematiskt byter skola. Så att de får en chans att lära sig någonting. Och hur gör man för att det inte ska vara så, så att säga, så att det blir så rörigt i klassrummet? Ja, det är också många saker. Det ena är föräldrar måste medverka. Jag blir provocerad när man träffar skolor där man berättar att föräldrarna inte kommer på föräldramöten. Varför inte då? Det är ditt barn. Det är ditt ansvar. De kanske jobbar kväll. Ja, men alla jobbar inte kväll, dag. De kanske inte klarar av. Nej, men de kanske har sina egna problem. Det kan vara på det sättet. Men det kan inte vara så att i vissa skolor så kommer föräldrar på föräldramöten. I andra skolor kommer nästan ingen. Så kan det inte vara. Så föräldrar har ett ansvar. Jag tycker även skolan har ansvar att säga ifrån. Det kan inte vara okej att grabbar sitter och stökar och stör så mycket att flickor måste ha hörselkåpa på sig. Det kan inte vara okej. Då får de lämna klassrummet ett tag. Det måste få konsekvenser detta. Sen vill man ju få tillbaka dem till skolan förstås. Men i grund och botten måste skolan vara ordning och reda. När man pratar med de skolor som lyckas bäst, både kommunala skolor och friskolor, då säger de nästan alltid samma sak. Vi erbjuder två saker i vår skola. Ordning och studiero och fokus på kunskaper, att man lär sig någonting. Det är ingen rocket science. Det är liksom skolans grundläggande uppgift tycker jag. Och många gör det jättebra. Ja, hade du röstat på dig själv när du var yngre? Hade jag röstat på mig själv? Ja, det är en rätt kul fråga faktiskt. Men jag har väl som alla människor, liksom, man ändrar sig med åren när man blir äldre, när man blir förälder. Alltså, man tänker ju lite annorlunda. Så jag tror inte jag tycker precis idag som jag tyckte när jag var i din ålder. Det tror jag inte. Men jag hade nog samma värderingar ändå. Liksom, den här grundvärderingen. Vad jag tycker är rätt och vad är fel. Jag tror väldigt mycket på, jag tror på frihet. Min rätt att fatta beslut över mitt eget liv. Jag tror också mycket på ansvar. Vill man ha frihet, då måste man ta ansvar. Alltså den sortens grundläggande värdering. Jag tror på företagande, att man ska kunna anstränga sig. Att man ska inte bara kräva sina rättigheter, man ska också utföra sina skyldigheter. Sådana här ganska basala saker. De värderingarna hade jag även då. Så att jag tror att svaret är ja. En följdfråga till det här. När du var liten, trodde du att du skulle bli politiker när du blev stor? Eller? Absolut inte. Jag skulle bli... rockstjärna. Jag skulle bli trummis i rockband. Det skulle det? Ja, jag kände att du hade så. Mina föräldrar fick mig att spela trumpet. Helt obegripligt instrument. Jag ville bli trummis. I ett rockband. Det blev jag inte. Det är inte för sent än kanske. Men... Och sen ville jag bli fotograf. Och sen ville jag bli kirurg. Och så blev jag bara partiledare. Så ja. Du ville bli lite av allt? Nej, men jag hade lite olika så här faser. Många har ju det. Man har lite faser i livet. Jag var lite så här helt besatt. Gymnast också. Jag tävlade i en gymnastikförening som hade mycket höga ambitioner. Men sen kom min generation och vi blev inte så bra. Så att jag har prövat lite olika saker. Politiken kom för mig i gymnasiet faktiskt. När jag verkligen blev intresserad. Jag hade många kul klasskompisar som var vänster.
jättebra människor, men de tyckte fel, tyckte jag. Så då bildade vi liksom motklubben. Som... Var det MUF då? Eller var det liksom... Ja, det var MUF, precis, ja, precis. Mycket fest? Nej, inte för min del. Mycket politik. Ja. Hur är... Varför blev det MUF? Ligger det någonting... För det har jag funderat på, ja, vad... Om det ligger lite i en tradition inom familjen. Om, att, om man påverkas, ja, av föräldrar, ja, eller, nej, eller släkt eller någonting. Jag eller tror att mm, på alla, alltså man påverkas ju på något sätt av sina, ja, föräldrar. En del tror jag väljer tvärtom. Man har föräldrar som var moderater, blir man själv vänsterpartist eller tvärtom. Så här, va? Som en slags revolt. Liksom. Men mina föräldrar var inte alls politiskt aktiva på något sätt. Men de var väldigt engagerade, framförallt i skolfrågor. Sådana saker som... hem och skola och sånt där, liksom, att sådana saker. Och när jag gick i gymnasiet, då var det en stor fråga, det var om man var för betyg i skolan eller mot betyg i skolan. Och jag var för betyg i skolan. Står du kvar i den? Ja, jag är fortfarande för betyg i skolan. Ja. Vad hade du berättat med om du blev Sveriges nästa statsminister? Ja, det jag skulle börja med, det är den grova kriminaliteten. För det är det mest hotande vi har i Sverige just nu. Att se till att vi kommer igång med att stoppa skjutningarna, att vi tar brotten på allvar, att vi tar brottsoffren på allvar, skärper straffen för de som begår grova brott, sätter in ordentliga insatser tidigt, anonyma vittnen så människor vågar vittna hos polis och domstol så vi inte får hämndmord. Alla de här sakerna skulle jag göra nu. Det är otroligt viktigt för mig. Vad betyder det för en ung person i Sverige att vi kommer med i NATO? Ja, för en ung, i grund och botten tror jag det betyder samma sak för äldre och yngre. Men yngre har ju längre tid att leva. Så jag hoppas ju att vi därmed säkrar en framtid i fred under en längre tid. Och det betyder ju ännu mer för en ung människa naturligtvis. Sen betyder det, om man ska göra värnplikten, så betyder det att man kanske får träna med soldater och sjömän från andra NATO-länder till exempel. Så att ja, det, i grund och botten är det här bra för Sverige. Men för unga människor så tror jag att det också ger stora möjligheter. Vad betyder det att gå med i NATO med, om man tänker på Sveriges historik av neutralitet? Tar man ett steg åt något håll? På något Nej, men sätt? Det betyder att vi slutar med det helt enkelt. Att vi ger upp tanken att vi skulle vara neutrala mellan något oklart, mellan öst och väst och allt det där. Det har inte funkat på många år. Nu har Ryssland invaderat Ukraina. Vem skulle vara neutral emellan? Mellan Ryssland och Ukraina? Absolut inte. Vi står på Ukrainas sida. Vi hjälper Ukraina med vapen, med pengar. Vi straffar Ryssland med sanktioner. På alla sätt är vi på rätt sida. Att då hålla på och låtsas att vi är neutrala eller säga att vi övar med NATO men vi är formellt inte med NATO för att någon ska tro att vi är neutrala. Det där, jag tycker verkligen att det är riktigt fel. Alltså. Vi ska vara bland andra länder som försvarar oss gemensamt så länge Ryssland är en hotfull granne till Sverige. Det är riktigt viktigt. Fråga Ukraina om de hade velat vara med i NATO. Fråga Estland, Lettland och Litauen om de är glada över att de är med i NATO redan. Garanterat. Om valet, jag vet att MUFs ordförande diskuterade lite om att det ska vara fritt val i Sverige och att individen själv ska få välja hur den vill ta sig fram i framtiden. Om valet blev fritt, hade inte det bidragit till segregationen i Sverige som redan är väldigt, en väldigt aktuell fråga när det kommer liksom till skola? Man ska fatta, om valet är fritt, vilket val? Skolvalet. Nej, men alltså, jag tycker att skolvalet handlar ju om att någon måste ju välja skola åt barn. Det måste man göra. Och antingen låter man då politikerna välja. Du bor här, alltså ska du gå i den skolan. Eller så låter man föräldrar välja. Vilken skola vill jag ha för mina barn? I det valet står jag på föräldrarnas sida. Och är det äldre barn så står jag på de äldre barnens sida. Det vill säga, det finns ingenting som säger att en kommunalpolitiker i Stockholm där ni bor eller i, antar jag, eller i Strängnäs där jag bor vet var mina barn ska gå i skolan någonstans. Varför skulle de veta det? Jag hade mina barn i en Montessori-skola. Vilken kommunalpolitiker skulle veta att just mina barn passar i Montessori-skola? Så att det, skolval, men alla skolor måste vara bra. Både kommunala skolor
och fristående skolor. Och idag är inte alla skolor bra. Jag blir verkligen provocerad att man ens tillåts driva skolor, kommunala skolor eller friskolor, som inte håller måttet. De borde läggas ner helt enkelt. Men tror du inte att det finns föräldrar som inte har den insikten? Alltså vissa föräldrar som du själv har ju så kanske en tanke i att så här, den här skolan, jag vill att mina barn ska gå den vägen. Alltså, är det inte, blir det inte liksom inte lika för alla då? Om man inte har informationen? Ja, men det är klart man kan säga så. Olika föräldrar är också olika och så kommer det alltid vara. Så har det alltid varit. Men alla föräldrar jag har träffat vill det bästa för sina barn. De bryr sig om vad som händer med deras barn. Och att begära att en förälder undersöker vilken skola man tror ska passa, det är inte att begära för mycket av någon förälder, tycker jag. Mm. Tack. Tacka dig. Ja, tack så mycket. Och du får ha en fin sommar och lycka till i valrörelsen. Tusen tack, detsamma. Jag går över till statsvetarna så att de kommenterar över talet. Nej, du ska sitta kvar. Ja, jag ska vara kvar. Ja. Det är Ulf som får gå. Ska jag också vara kvar? Eller? Nej, du får gå härifrån. Du, tack ska ni ha. Bra tack frågor, så mycket. Jag verkligen. Tack. Tack för sommar. Hej. Ha det bra. Här var det varmt. Ja. I alla fall... ja, fick ni svar på det ni tänkte? Eller låt oss säga, han svarade på varje fråga, men var det riktiga svar eller inte? Mm. Sista frågan jag hade, lite mer kring segregation och så. Det har varit en väldigt aktuell fråga kring unga, mellan unga. Så som vi har ju pratat med de ungdomarna som kommit på våra workshops och event. De har pratat väldigt mycket om liksom vården, segregation och så vidare. Mm. Så jag ville dyka in lite mer på det nu i slutet, men tiden var knapp. Ja, det kändes som att det var... vi kom in i den delen med tryggheten och det blev kanske ett längre chock. Så är det ju. Man kan inte förutspå vad som händer i ett samtal riktigt. Exakt. Men det gick snabbt. Det gick snabbt, eller hur? Ja. Vi vet att vi satt en halvtimme. Jag märkte inte ens det. Nej, tiden bara flög förbi. Ja. Fanns det någon fråga som du hade velat ställa till Mohammed som du inte hann ställa? Eller som du kom på liksom nu, bara shit, jag skulle ha frågat det här. Ja, det var en fråga. Vad är det då? Det handlar om korruptionen för det mesta. Korruptionen? Ja. Vilken korruption? Alltså, att en ungdom misshandlas eller... Att han... Inom polisen? Ja, sen man anmäler till det. Mm-hmm. Sen man tar upp det. Sen, alltså, det känns som att det aldrig hänt. Mm. Okej, okay, ja. Den frågan får vi suga på. Men vi hade ju några poliser här idag. Ja. Får ringa dem, de får komma tillbaka och få fråga. Exakt. Nej, men jag tänkte också lite av det här som vi pratade med statsvetarna innan. Det är att... för 4 år sedan ungefär inför förra valet så ville ju inte Moderaterna ingå, eller de ville inte samarbeta med SD. Och nu är de villiga och öppna till det, och jag skulle vilja höra vad han hade för inställning för det. Ja. För det tror jag också är en stor fråga inom partiet eller moderata väljarna som kanske delar upp väljarna i två läger. Tror du han hade svarat fläckfri, alltså helt så här, utan tror han hade svarat vanligt eller? Han skulle svara precis som han svarar nu. Fick vi några svar? Nej, jag skojar. Förlåt. Nej, men det är intressant att höra i alla fall. Och det, jag tycker det är ändå viktigt att man har en partiledare här som man kan ändå fråga direkta frågor. Jag går över till statsvetarna, de här riktiga proffsen, och se vad de har att säga och kommentera över hans sommarprat eller hans sommartal här på Järvaveckan. Spännande att höra. Ja. Spännande.